Gitarre. Ja. Idag blir det pasta med nötfärssås. Nej. Nötfärssås. Ja. Nötfärssås. Nej, jag också. Ja. Nötfärssås. Vad tänkte du göra, älskling? Chokladbollar. Chokladbollar. Gott det skulle bli. Gott. Hon har allting i som det behövs och nu bara blanda. Är det? Nej, det är det som sitter kvar. Jag har paprika och svartpeppar och salt. Och det är lite om så det inte fastnar i stekpannan. Det är bra att göra det hela tiden. Inte hela tiden, men i varje 5 minuter. Eller i 4 minuter. Vad säger jag? Ja. Hur går det, älskling? Bra. Jasmin gjorde helt ensam. Inte helt, mamma hjälpte mig lite. Bara ta fram alltså, grejer som det behövdes. Ja, och öppna. Men annars gjorde jag fel. Hur kändes? Roligt. Roligt. Nu ska jag smaka. Wow. Smakar lite bättre än du. Jättegott. Duktig. Har blandat även sån här kräm, lätt kräm fresh, lite paprika och chili smak. Chili. Och jag kan äta chili. Det är inte jättestarkt, älskling. Lite, lite. Lite grann bara. Jag älskar ost. Ost. Och sån här mozzarella som ost. Vi ska ha i. Like this.
Bra jobbat! Jag tänkte gå till loppis i sak, Jasmin. Vad ska vi göra loppis? Kolla lite. Jag brukar göra så här alltid när jag går ut innan det. Alltid städa och laga mat. Det är bra, varför? För att man är trött med och små baka. Barn. Jag bakar också. Du ser mig och sen, förra. Ja. När man kommer ut. Kommer hem, det är städat, maten är klar och färdig, det är bara att äta och vila. Det är därför tänkte jag förklara. Lat. Är jag lat? Tack så mycket. Jag är lat. Nej. På väg till loppis. Vi är snart framme. Och satsar.